du har varit på en del evenemang i den här Malmöfestivalen. Absolut. Vilka evenemang har du varit på? Jag har varit på The Sounds, jag har varit på Melissa Horn, jag har varit på William Kilimanjaro, jag har varit på akrobatik, jag har varit på parrelationsinstitut. Vad ska du göra idag, är planen då? Ja, idag så ska jag gå och gå på cirkusskola, jag ska gå på stjärnpyssel. Det man inte får missa är ju skola Aurel på Hedman. Jag har varit på alla Malmöfestivaler sedan 1985, utom en. 1990, då tog mina föräldrar mig till Kreta de två veckorna. Jag har aldrig riktigt förlåtit. Henrik Widegren som den sjungande öronäshalsläkaren i röd kostym på Hedmanska gården i tisdags. Så sjunger vårdplatskoordinat i år och tolvfingertarmen. Det var fantastiskt roligt. 11-20, nu är det klättervägg. Knyt en dubbelknut eller något. Okej, det räcker för mig. Klättervägg med kamera, check. Storfilm med Garbo, där blev jag fast i 45 minuter så jag missade någon annan. Men om du skulle ge något tips till Malmöfestivalen inför nästa år, vad kan de göra bättre tycker du? Appen. Bättre app. Det här är ju liksom, det är backupen till listan. Vad ska vi göra nu? Nu ska vi gå... det vet jag inte. Vi kollar listan. Ja, men nu ska vi gå till vardagsrummen. Vardagsrummen alltså. Ja, det var. Här kan man chilla, lägga upp benen efter 6 kilometer på festivalen en kväll. Ja, det är skönt. Jag har sett gravstenar tala i Sankt Petrikyrkan. Jag har gått på ljudvandring med en fiktiv Malmöförfattare som blir uppäten av zombiesvampar. Nu ska vi gå och stjärnpyssla. Med Tycho Brahe-sällskapet borta i barnlandet. En nötkola crunch, en häxvrål och en sur hallon. Tack. Vad var det för något? Stjärnpyssel? Nu ska vi gå och se containerkonst. Det här är containerkonst. Aha. Eller containergraffiti. Så hur förbereder du dig inför festivalen? Utrustningen är viktig. Mm. Bra skor. Tunna brallor när det är kallt. Torkar snabbt när det regnar. Regnponcho. Extra tröja. Och liten ryggsäck. Måste vara lätt. Gå länge. Extra batteri till mobilen och laddare. Så man kan checka in hela kvällen. Men vad ska du göra nu när Malmöfestivalen är över? På lördag ska jag vara hemma. Sitta med benen högt. Jag fattar det alltså.